Vilket svarsförslag anger två stycken yrkesgrupper som bestod av lika många arbetande? Och då är det så att om man har en liten cirkel så står det att där det är få arbetare, cirkelns area är proportionell mot antalet arbetande inom yrkesgruppen. Så det jag söker här i uppgiften 36, det är två stycken ringar som är lika stora. Så då får jag beta av det här. Administratörer och företagsledare, den ringen har jag där. Respektive bank- och ekonomitjänstemän. Bank- och ekonomitjänstemän har jag där. De här två ringarna är inte lika stora, alltså är det inte det alternativet som är rätt. Jag tittar på B, byggnadsarbetare respektive förrådsarbetare. Byggnadsarbetare har jag ju den ringen och förrådsarbetare har jag ju den ringen. De två ringarna är inte lika stora. Sen har jag handlare, inköpare, det är den här ringen. Och så sen respektive lärare, och det är den där ringen. De här två ringarna, de är lika stora. Så svarsalternativ C är det rätta. Sen bara för att kontrollera så tar jag köksbiträden. Det är den där ringen. Och städare som är den där ringen, de är inte lika stora. Så det är bara den här raden, alternativ C, där ringarna är lika stora.